Jag åkte till Norge, till Oslo, och var på en teater som heter Tigerstadsteatret och arbetade där som skådespelare. I did Erasmus Plus at the Natural History Museum in Lisbon. I worked for the colonial program. Det viktigaste med den här typen av utbyte efter avslutad utbildning, det är ju just att komma in i arbetslivet. Att få den här praktiska kunskapen och också kontakterna. Man är borta 2 till 6 månader och vi försöker skicka iväg så många som vi kan. Jag hade aldrig hört någon som hade gjort det tidigare. Jag började göra lite med egna efterforskningar och sen ledde det ena till andra. I contacted the museum to see if this would be an opportunity since they have some art residencies. So I wanted to see if it was possible coming from art and film, if this was a possibility to work with. Jag pratar inte flytande norska, men jag förstår det rätt bra. Och sen så utkristalliserade sig ganska tidigt att jag skulle kunna spela teater på svenska. Så det gjorde jag. Jag spelade den onda prins Paris i stycket. Romeo och Julia. Worked a lot with their archives, photographic archives, from some anthropological expeditions. The fact that they are anthropological missions and they are pictures of people and we're giving to the Natural History Museum, it's in itself a little problematic, as you can imagine. We have been looking at these photos and finding ways that we can tell these stories without reproducing the violence of like showing these exact same pictures. Det handlar om att inte bara kunna få erfarenheter från det som finns i Sverige, utan kunna ta del av alla erfarenheter som finns i hela Europa. Och komma ut och knyta de kontakterna och ha med sig det. Jag såg det som ett bra sätt att få arbetslivserfarenhet, möta människor, få kontakter och bo i ett annat land, lära mig ett nytt språk. Det kändes asfett. It's great as a little in-between period between finishing your masters and still being really in this mentality of a project, transitioning to either the real world or maybe carrying on. It's a good way of getting your thoughts in order. Det kan ju vara svårt att gå från en ren utbildning och sen omsätta det i praktisk kunskap i branschen. Det här är ett sätt för våra studenter att överbrygga det avståndet och få en fot in. It was a little bit hit the ground running and we were so focused on my own project but more about learning these mechanisms of the museum, working with archives, which was also new to me. A lot of analysis of these like sensitive materials that obviously, as you can imagine, are in there. There's no shortage. Alltså jätteskönt att ha gjort det innan man gör sitt första riktiga jobb här i Sverige. Att man har mött hur det är att vara på en teater och hur det är att spela många föreställningar. Och arbeta som skådespelare och komma där varje morgon och kväll. Det var en del av utbildningen så det var lite som att jag släppte garden och tänkte så här, det är väl lite skitsamma vad det här blir för resultat. Alltså hela poängen är att jag ska lära mig någonting. Och det var sjukt befriande.